det meste. Ja. Det gleder jeg oss til. Det en lege I salen? Var det, ja. Der. Ja, ja, ja. Left. Finns det ett liv utan längsel? Bör du inte bli bara lite till? Jävla, jag fel, jag fängsel. Tanken på att mista dig och syna har blivit mina. Jag finns ingen frihet. Till och med när vi lider. Go straight. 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 Og da får du feber, og da går du og legger.
at the roundabout, take the second exit. Thank you.
at the roundabout. Take the second exit.
Get ready to turn left. Turn left. Så är det hånda som är
så länge hendene är på bordet så spelar det ingen roll, men vi har ju hendene i ansiktet hela tiden. Vi spiser och vi klör oss och det plockas så ja. Baden här för så så och det gör vi helt ubevisst. Så det att ha en vana med att vaska sig ofta, det är ju smittförebyggande. Absolut. Så en liten antibak i väska gör sig fortsatt en god idé. Ja. Du ska få med dig en melding för det går om det left. Tack ska du ha. Straight. Keep right. Go straight.
At the roundabout, take the second exit. Exit now. Straight. Right.
engelsk heter det flea market, altså loppmarked. Det har ikke noe med å bli loppa å gjøre. Mest kjente rettspsykiater. Ja. Det mye farlig.
i fengsel, som vi jo for så vidt snakket med Leo Eikic om, ja. Hele sin yrkeskarriere. Vi snakket nesten 50 år i den bransjen da. Thank you.
arrived at your destination.